Dar het trouwens zeker. Nu ska ni få se den här lilla upp- och nervisan i en liten ruta här på filmen också när vi åker till 3 och BV. Nu åker vi. Signalen. Synd att det är någon som har slitit ner den. Undrar hur den här hissen såg ut innan ombyggnationen. Korgen är ju fin nu, men den var nog mycket finare förut. Fast den var kanske sliten. Lägenheterna här är ju totalrenoverade. Farsan hade lägenheter den här och den var väldigt fin. Hissen är nog renoverad när de renoverade lägenheterna. Jag kan ta lite cabbie och vinna mycket mer. Förresten, jag tänker sätt att undvika att någon trycker på en, alltså att någon trycker ner en på en hissknapp och trycka på stopp. När dörren är stängd, för då slår han bort hitknappsfunktionen. Väldigt fin. Korna står här. Ta en tur till. Den där gubben har varit där i över 10 år. 2003 var den här då. Jag minns den när farsan bodde här så fanns den där ritade rökgubben där då också. Thank you.
typisk Graham Brothers grej. Kolla här. Det här att dörren låser sig. Nu är BV. Som är på utsidan. Det är en väldigt fin hiss. That's it.